Hej, Kristoffer, KN Racing. I den här videon ska vi titta närmare på vårt 911 responsvariatorlock som är ett populärt tillbehör till Yamaha Artget och Polaris. Det här locket gör att en variator växlar mjukare upp och ner. Den förstärker hela variatorn och förhindrar på så vis mot dyra haverier. Det kommer även med en inbyggd remjusterare som gör att du kan justera det kritiska rem till skivavståndet utan att behöva demontera variatorn. Så jag tänkte att vi skulle gå igenom vad som skiljer det locket mot ett originallock och slutligen ska vi installera locket på en Yamaha. Så häng med! Då ska vi titta på skillnaden mellan ett 911 responsvariatorlock och ett originallock, i det här fallet till en Yamaha. Det första vi ser är ju att originallocket är gjutet medan 911-locket är tillverkat i billigt aluminium. Och är på grund av det betydligt kraftigare och starkare. Bussningen också, lockbussningen, är ju betydligt större och tillverkat i oljebrons på 911-locket. Medan originallocket har ju en enkel billig fiberbussning. Bussningen på 911-locket har 250% större yta om det jämför med originallockbussningen. Det här gör ju att skivorna kommer att hållas parallella hela tiden och växla upp och ner utan att kärva med 911-locket installerat. Ett vanligt problem som man har med originallocket, speciellt om det har mycket effekt, det är ju att skivorna flexar och binder hela tiden när den växlar upp och ner. Och varför man ska installera locket, 911-locket, det är ju att variatorn blir betydligt starkare, den tål mera effekt och risken för haverier minskar avsevärt. Dessutom växlar den mjukare upp och ner och det märker man genom att man får mycket konstantare växlingsvarvtal. Och slutligen så kommer den med en remjusterare, inbyggd remjusterare som gör att du kan justera rem till skivavståndet utan att behöva demontera variatorn som man normalt måste göra. Så vi fortsätter väl, då ska vi installera locket på en Yamaha. För installation av 911-locket på en Yamaha behöver vi några verktyg. Först 10 mm hylsa för lockbultarna. Vi behöver en 22 mm hylsa för centrumbulten. Och helst en hylsa med smala väggar så att vi kommer åt och greppa centrumbulten när vi har dragit dit 911-hylsan. Vi behöver en 964 insektsnyckel för att dra fast justeringsringen för remteskiva avståndet. Några andra verktyg som är bra att ha men inte ett måste, det är ju ett clutch holder-verktyg. Det använder jag för att hålla fast variatorn när man drar bort centrumbulten och drar dit den igen. Momentnyckel såklart för att dra åt rätt moment av centrumbulten. Och skulle vi installera på en Articat så behöver vi även ett jämnat wrench. Det är ett verktyg för att dra fast 911-hylsan på Articat-variatorn. Och före vi fortsätter då så läs igenom instruktionerna som medföljer så att du vet steg för steg hur du ska gå tillväga. Då börjar vi med att avlägsna centrumbulten. Och sen lossar vi på lockbultarna och tar bort originallocket från variatorn. Sedan installerar vi 911-hylsan över centrumaxeln på variatorn. Tillbaka med primärfjädern och sätter 911-locket på plats. Och här har riktningen ingen betydelse som med originallocket. Alltså vi har inget kryss på insidan av locket vi behöver passa in. Och det är ju därför att 911-locket är tillverkat i billigt aluminium medan originallocket är gjutet.
drar åt bultarna för locket stegvis enligt bilden som finns i instruktionerna som medför det nya EVA-locket. Och där är det för att inte skada lockbussningen på något sätt. Monterar vi tillbaka centrumbulten. Och här är åtdragningsmomentet 6 kilo på Yamaha YXR för mävariatorn. Det här är ju bara 6 kilo eftersom vi inte har tagit bort variatorn från skoten från vevaxeln. Och slutligen installerar vi remjusterarna och justerar in optimalt rem till skivavstånd och låser fast justeringsringen. Då är ditt lock installerat och klart.